här var okej. Vad ska jag hitta på då? Ja, du ska gå på dejt. Okej, ja. Från ska jag in i villan. Jag minns sen att jag var alltså, riktigt nervös. Hallå! Tjena allihopa! Jag tänkte väl köra någon form av, vad ska man kalla det, vlogg inför Love Island som nu har varit. Och jag har ingen aning hur det går. Just nu känns det bara som en kul äventyr helt enkelt. Men jag var i Stockholm i början av sommaren och fick då ett meddelande av en trevlig tjej som heter Elina som undrade om jag var sugen på att vara med i någon form av datingprogram. Hon sa inte så mycket mer än så. Vi tog ett litet snack och det visade sig att hon hade sett mig på Tinder. Och jag trodde ju aldrig att Tinder skulle liksom öppna en sån, ska man säga, kärleksport som det gjorde. Efter att ha kollat runt lite så verkade det ändå som ett trevligt program. Och jag hade en intervju till och med en medarbetare där och så här lät det. Du ska åka till golfen. Och vad baserar ni det på liksom? Det baserar på att du är en härlig kille, tror jag. Du är ganska vanlig och kille med glitterdagar, lite busig, lite humor. Så efter den där intervjun så visade sig att programmet var intresserade av att ha med mig och jag fick ta mig en funderare och givetvis som mycket annat här i livet så var jag tvungen att fråga min kära farmor då, vad hon trodde och tyckte och tänkte. Så att ungefär så här lät det. De frågade om jag ville vara med. Ja. Och, är det pengar att tjäna? Ja, vinner man kan man tjäna en halv miljon faktiskt. Och milda gud, ja men vinner, vad går det ut på om man vinner då? Nej, alltså det går ut på att hitta kärleken. Ja. Sen så får man ju då tid att lära känna alla där och sen så ska man ju då förhoppningsvis hitta någon som man blir förtjust i. Jaha. Gud, det kan vara spännande. Ja, ska du gå fram med röda rosen då till din älskade? Tror du man kan hitta kärleken sådär? Nej, det tror jag inte. Alltså. Nej, det tror jag absolut inte. Nej, det tror jag inte. Men det kan vara en rolig grej. Det kan vara, ja, det kan jag hålla med dig på. Det kan vara en rolig grej, men alltså en veckas flört. Där nere, det kan inte ge någon bestående kärlek. Nej. Ja, vi får se helt enkelt. Ja, det kanske stämmer. Jag hoppas på det bästa. Kemin kan ju stämma och det vet man ju inte. Hon verkade pepp, jag var pepp så att jag bestämde mig för att köra och hade fortfarande ingen aning egentligen om vad jag gav mig in på. Utan tänkte att ja, det kan vara kul. Man kanske kan hitta kärleken, annars så är det en rolig upplevelse liksom. Och vet väl egentligen fortfarande inte kvar. Fortfarande vad som ska hända. Det är typ mindre än en vecka till jag åker. Och jag har fått en flygbiljett. Jag är ju skittaggad på det här. Och nu börjar jag ju fråga mig själv, vad ska jag ha med mig liksom? Vad ska jag ta med, packa liksom? Jag fick ju en liten packlista. Av programmet och där stod det att man skulle ha med sig en vit outfit. Ja, ni som vet mig, känner mig, vet ju att jag har ju knappt något vitt på mig. Så jag var tvungen att åka och köpa lite vita kläder med min kompis Andy. Och under den shoppingturen så övertalade han väl mig att det var dags att ta en pedikyr. För att, ja, känsliga tittare varnas. Tånagel har ju gått av efter diverse äventyr så att... Det var dags att sätta på en ny och då tänkte vi, ja men då tar vi en pedikyr. Vi väljer en färg också. Så här såg det ut helt enkelt. Ja, i och med att jag ska vara med på tv så får jag fixa mina naglar ju. Och som en god vän så backar jag ju upp. Ja, precis. Tack så mycket för att du inte lämnar mig i sticket. Liksom. Men det är faktiskt inte helt fel med lite pedikyr va? Nej, det är... Hello? Får bejaka sin kvinnliga ibland, eller hur? Osthyven är framme. Åh, oh,
gillar jag. Den första också. Vilken då? Den. Den blir det. Okej, okay, vi kör på det. Den blir det. Här har vi hemligheten bakom nageln. Lägga på en fake nagel. Är det fake eller? Nej. Ja. Ja, det blir snyggt. Du, det ser fan ut som en riktig nagel menar. Ja, det ser ut som en riktig nagel. Toppen ju. Det är ingen som kommer att säga att du har årets fulaste nagel. Nej, där. Nu ska den döljas här. Nu måste jag ska bara slappna av i foten. Slappna av. It's his fault. He's moving. No good customer. No good. Moving. Okej? Okay? Okej. Okay. Okej. Yeah, it's good, huh? Oh, vad svårt det. Okej, ja? Okej. Jag fick hålla andan. Jag hatar om man tagit sig ner till Grekland och Korfu och ja, hela dagen har i princip bestått av att resa. Fick åka från Ängelholm till Stockholm, vänta i Stockholm, åka till Aten, vänta i Aten, åka till Korfu och nu är klockan... Jag vet faktiskt inte vad klockan är för att jag fick ge ifrån mig min mobil. Så att det har inte så mycket att göra här, men jag är på plats. Imorgon ska vi spela in lite presentationer och... Ja, vi får se. Det är spännande. Jag är riktigt spänd faktiskt för att man vet inte riktigt vad som kommer hända, men det är nog säkert mycket som ska hända. Så att, det gäller väl bara att roa sig lite, kanske sova, meditera och sen så kör. Här har vi vad man fick. De sket en liten Nokia som man kan inte göra mycket med. Hey Snake! Nej! Oh ja, jag kommer roa mig med Snake. Ska nu snart sova. Vad är klockan? Men den är strax över midnatt, säger mobilen, så vi får väl se. Men det ska bli jättespännande imorgon, så att, häng på, eller ja, det kommer ni kanske inte, men ni får göra för att se det på tv. God morgon. Nu är det dags att gå upp och kolla ut genom fönstret här. Alltså, i och med att jag kom så här vid midnatt igår så har jag inte sett något som det här, alltså. Det här var coolt. Igår när jag blev hämtad så sa de att jag skulle behöva besvara en del frågor. Både personliga och sådär, så att jag tog min lilla anteckningsblock. Och sen så har jag suttit och liksom funderat ut vad kan vara kul att säga, finns det några roliga minnen, vad är det skämmigast jag gjort, sådana grejer. Så börjat skriva upp lite här och bara förbereda mig så att jag inte är helt stum när de frågar mig helt enkelt. Och vad gör man då när man egentligen inte har någonting att göra? Jag blir ju trött av att ligga på stranden hur skönt det än är. Så att, vi får försöka hitta på något här då. Första dagen här på Grekland jord. Vi började strax innan lunch och filma min presentation. Och det var ju kul. Vi började med en liten
intervju. Vilket jag tyckte gick rätt bra. Det kändes som att jag hade lätt att svara på frågorna. Och det var en trevlig stämning helt enkelt. Och sen skulle vi börja filma då lite så här klippbilder typ. Ja, vilket ibland kunde bli lite awkward när man skulle liksom, ja men här skratta. Och så skulle man fejkskratta eller så skulle man spänna sig och dra genom håret och massa sådana grejer. Vilket i början kändes lite konstigt, men jag tror man blev lite varm efterhand. Så att annars så har det varit en soft dag liksom. Efter det så har jag legat och chillat och bara haft massa egen tid. Jag vet att nu i villan kommer det inte bli så mycket av den varan. Så jag tänkte bara vara själv, meditera, ta det lugnt och tänka. Så att det är rapporten från idag helt enkelt. Så får vi se vad som händer imorgon. Tidig morgon eller strax efter 8 kanske, och jag passar på att dra upp en liten fogging när man joggar runt och fotograferar, för jag hittade att det här är jättefina området. Så att jag bara går runt här och tar foto och myser. Kolla så mysigt. Hello. No. Okej, okay, cool. Ja, den kvinnan verkar inte vilja ha mig där, men hon sa det ändå på ett trevligt sätt. Så jag gick ner igen och får väl fortsätta min vandring helt enkelt. Jag gillar med det att det är sån organiserad röra på något vis. Det är liksom... Det är lite växter, så går det lite snirkel-dirkel-vägar. Husen är jättefärgglada i olika färger. Och det är en massa så här små terrasser där man kan sitta och ta en kaffe liksom, snacka lite skit. Så det är riktigt nice alltså. Precis under så är det rätt mäktigt, det måste jag säga. Så mycket mer än det händer inte idag. Vi får se vad vi hamnar på. Vi var ute och sprang lite i morse och kom till någon fin liten lokal by. Så att, vi lever livet här och inväntar så att säga, Love Island premiären för min del. För Kakyra kanske den heter. Ni får rätta mig om jag har fel, men det är så mysigt att gå runt här i Gamla stan och bara in i såna här små gångar liksom. Och ja, det är fantastiskt alltså. Så jag bara strosar runt här på egen hand och ja, har det gött. Det är rätt gött utan någon. Sådär ja,
dag nummer 3 här i Grekland. Jag mest läggat på stranden. Vad som var så kul med idag var ju att tjejerna Emily och Hanna kom och hälsade på och gav mig lite mer info om att imorgon gäller det. Imorgon ska jag in i villan. Jag ska gå på dejt, fick jag höra, och sen in i villan och träffa alla. Men det ska bli skitkul. Men som sagt, lite nervöst är det faktiskt. Och jag har liksom nu under dessa dagarna liksom njutit lite av att bara vara med mig själv. Jag har inte pratat med någon annan. Jag har bara gått och funderat. Det har varit mycket självreflektion. Så att jag känner mig redo faktiskt. Så att det här blir nu sista innan det är dags helt enkelt. Så att ja, man är spänd. Och ser om jag får sova något i natt. Men imorgon så kör. Och jag har ju verkligen njutit. Och jag är väldigt tacksam över att jag fick spendera mina dagar här innan villan. Men nu börjar det nog bli dags faktiskt. Okej, dagen D och vad är det, den 26? Ja, något sånt där. Jag sitter här med Emily och vi är på väg till en strand, va? Mm. Vad ska jag hitta på det här? Ja, du ska gå på dejt. Jag ska gå på 3 dejter med 3 olika tjejer som jag inte vet vilka det är. Men jag har ju sett vilka tjejerna är i programmet, så att jag är lite förberedd, vilket de inte är. De har ju ingen aning om mig. Ingen aning. Så att jag hoppas de är intresserade av mig. Jag är ju jätteintresserad av dem och lära känna alla. Men det är ju pirrigt, det måste jag säga. Det är väldigt... Jag har nu inte varit så nervös sen... Ja, så jag gjorde högskoleprovet eller något sånt. Nej, inte ens då var jag så här nervös. Men det ska också bli jättekul. Jag hoppas att det släpper. Jag känner att det har släppt redan. Alltså. Är det så? Ja, men sen du kom liksom så här. Du brukar ha den lite. Effekten. Ja, och jag har ju redan träffat filmgänget också. Så att det tycker jag också känns jättebra. Så det är väl bara att köra igång helt enkelt. Det ska bli kul! Man märker ju inte att kon är borta förrän båset är tomt, så att... Det ringer det med mjölkkoren. Ja, de producerar som bäst mjölk mellan...